Bevor. All right, so why this bank over all the other banks? Shit! Over all the other banks in the state. Det är en BMX, den är köpt från Biltema, kostade 1750 kronor. Toppmodern, den silvra färgen. How dare you! Ja, fuck you! Ojojoj, vad du fick ont i handen här. Ja. Ja. Ta en väg. Okej, så här gör vi med det cykel. Taj taxi! Har du swish? Nej. Har du kontant? Nej. Ja, då är det bara en sak kvar. Ja. Yes. Ja. Jävla pappskalle. Your personal vi. Förstörde du golvet? Jävla idiot. Ja. Nu blir det ingen lördag för dig imorgon. Blir det inte? På en fredag? Ja, det är fredag. Ja, det är klart. Det är nu du bara in med maskin. Oj. Ja, ah, men vad? Bobo jobbat. Upp på stånden. Sådär, nu hjälper vi till. Okej. Okay. Uppåt i tis. Jag kommer inte upp. Oj. Idiot. Oj då. Nej. Jag går lugnt och sansat. Same. Fan, det är mycket roligare när det liksom var agenter och skit som heller på här. What could possibly go wrong? Tjenare. Woo! Är det långt kvar eller? Nej, vi landar ju. Landade just? Nej, landar. Nej! Landar just. Melbourne. Skickar du upp det här först, då är du behöver på riktigt. Jag håller på att gå om hela gången. Aj, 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 aj. Amen. Tio stycken här. Vad hände? Vadå, vad hände? Har Benjamin flagg iväg? Nej. Jo. Jag är i den och motorerna är inte igång. Purchase casino model, hur mycket kostade den då? Jaha, är det det man ska göra? Ja, jag vet inte. Oj. Ja, nu råkar jag köpa den. Hur mycket betalar du? Oj då. Kan jag tasera den här nu? Jag måste testa. Den är... Ahaha. Jag one-tappar istället. Va? Nej men... Va? Jag ville ju tasera den. Oj. Ja, men jag sköt den i huvudet istället. Idiot! Ja. Pip, pip! Pip, pip, pip. Idiot! Ja. Ska vi pushar bara fram och trycker vid keycardsen. Men fan dog jag? Åh, oh, helvete! Didn't have anything left to give. Nej. How about now? What? Nej, nej. Nej! Läster av dem. Läster av alla? Mm. I mean... Lite unexpected. Lite unexpected, eller vad? Jo. Vi kunde ha fått 2 miljoner. Vi fick 300 000.